Emina heter jag och jag är född och uppvuxen i Sarajevo. Och det är en stad som av många är känt, många äldre känner till att Gunde Svan fick sitt första OS-guld där. Men för de som är medelålders och yngre så förknippar man Sarajevo med bilder som denna eller denna. Som föreställer en vardag där man på den vänstra bilden ser människor som springer ifrån krypskyttar. Och på den högra bilden ser vi Sarajevos nationalbibliotek. En byggnad som betyder väldigt mycket för väldigt många. Och inte minst för att här förvarades böcker som beskriver det bosniska folket ursprung och historia. Och också bevisa på vilket sätt man genom att attackera kulturella arvet kan också komma åt människors känsla av tillhörighet. Men man ser också trotsen som den här bilden till höger visar där cellisten Vedran spelar trots den här ruinen. Just för att visa att man kan ta en byggnad ifrån men man kan inte ta de minnen och de känslor som man känner för den här platsen. Och det tycker jag är någonting som vi måste komma ihåg när vi pratar kulturarv och kulturmiljö överhuvudtaget. Men det är inte det jag ska prata om bara. Så här såg det ut i Sarajevo 16 år och 500 meter ifrån den här bilden till vänster. Den här bilden föreställer Sarajevos filmfestival som anordnas varje år och som har blivit en kulturell händelse som har lyft hela staden. Som också har skapat någon slags ny identitet och känsla av tillhörighet. Men också fått människor som tidigare inte har pratat med varandra att börja samtala. Människor som varit i konflikt med varandra. För man får inte glömma att 11 000 människor dog i samband med kriget i den här staden. Så när jag tänker och jämför det med Karlshamn, det skulle vara som om tredjedel av Karlshamns befolkning bara försvann. Och den här bilden visar också hur man genom att utveckla den här festivalen och som någon slags ny identitet har kunnat bjuda in i den här bilden i tagen av min nioåriga dotter Ida då som, och föreställer Angelina Jolie och Brad Pitt. Vi var där av en slump under festivalveckan och hon undrade, hon kom fram och tog bild eftersom alla skrek och kom tillbaka. Så varför skriker alla? Det är bara en gubbe. Och det var en intressant observation, för hon har ju inte koppling till detta och hon är född i Sverige och hon känner inte till Sarajevo filmfestival. Och det är också någonting att komma ihåg att olika generationer skapar olika minnesbilder om olika platser. Men vad jag tänkte berätta mer om idag, det är just hur vi i Karlshamn har arbetat utifrån det här som våra kulturministrar kom fram i Davos i januari 2018. När man skrev under Davos deklaration som också fastställer på vilket sätt man ska förhålla sig till det som är byggnadsarv eller som är byggnadskultur. Och det är många olika punkter som beskriver det här. Och jag lovar, jag har bara två sådana bilder med massa text. Den beskriver summan av alla mänskliga aktiviteter som påverkar både naturmiljö och våra byggnader. Den omfattar alla element och förhåller sig både till den stora skalan och till den lilla skalan. Det går långt bortom byggnadernas arkitektoniska utformning och bevakar också sociala aspekter, infrastruktur, konst i det offentliga rummet. Och som utvidgat kulturbegrepp så bygger den ju på historia och tradition. Och den påverkar alla som bor i staden och i landsbygden och inte bara oss experter eller er experter i det här fallet. Den förhåller sig till tillväxt i de stora städerna, men den förhåller sig också till landsbygden och den problematiken som finns i mindre städer där människor lämnar på grund av olika samhällsekonomiska problem i invandring, integration. Den synliggör också faktum att social polarisering och social och ekonomisk polarisering främjar uppkomsten av politisk extremism och populism. Och det är också någonting som vi måste förhålla oss till när vi pratar kulturarv, tycker jag. Så vad krävs då för att en byggnad ska vara betydelsefull för många? Och min uppfattning är att den måste förhålla sig till alla de här lager och alla de här punkterna, eller i alla fall så många som möjligt på en och samma gång. Och hur landar den i Karlshamn? Vad är viktigt för oss? Vad är byggnadskonst i Karlshamn?
Och för att jag som kommer från Sarajevo ska kunna svara det, så tycker jag att man måste börja med sin kulturella identitet. För att jag tror att den förmåga vi har att övertala andra på någonting som vi själva tror på, så måste vi hela tiden komma tillbaka till vad är viktigt för mig. För då hittar man både styrka och mod att förmedla den här informationen till alla andra. Och för mig är ju Viechnica, den här bilden som ni såg i början med den här cellisten, nu är den här byggnaden återinvigt 2014. Fantastiskt skick. Det har liksom donerats mycket pengar, det har lagts mycket möda och man har hittat gamla ritningar som man har återuppbyggt det här huset. Och det var ju precis som den här kollektiva identiteten fick en skjuts i och med detta. Och med det menar jag inte att en byggnad måste vara utomordentlig som denna för att vi ska kunna känna identitet eller tillhörighet i den här platsen. Det som den här byggnaden är för mig är för någon annan en idrottsanläggning eller en park eller en bänk. Vi går runt och formas av våra fysiska miljöer, men det är först när vi fyller dem med känsla och som de får mening. Och det är därför också som vi blir väldigt upprörda när de här platserna blir hotade. Och det är också någonting att ta med sig, tycker jag, när man pratar kulturmiljö. Så hur kan arkitekter och planerare arbeta då? Jag tror man måste, som jag sa innan, utgå från egen drivkraft. Och sen utnyttja den här tvärvetenskapliga plattformen som vi har, vi som jobbar inom de här yrkena. Och på något sätt involvera så många som möjligt och få dem att känna samma kraft och samma vikt när man pratar kulturmiljö. Och det är inte bara staden som vi ska tänka på. Vi måste tänka på platser på både landsbygd och stad. Och också titta på hur kan vi förnya de här miljöerna. För många gånger så räddar vi dem genom att lägga till saker. Och då tänker jag berätta om en alldeles speciell plats. Som egentligen man skulle kunna säga, jag som inte är uppvuxen och född här, inte skulle kunna känna tillhörighet till. Men det gör jag i allra största glad. Som 23-åring när jag kom till Sverige så var det ju genom att läsa just Astrid Lindgrens barnböcker som jag började lära mig svenska. Och det var det första gången jag landade på Kärö, som den här ön heter, ligger i Hällaryds skärgård i Blekinge. Så var det som att vandra i Astrid Lindgrens kapitel och en av hennes böcker. Och det var också den här känslan också att både, det är inte bara byggnaderna som är bevarade, det är hela kulturmiljön. Och här kan man också tacka Länsstyrelsen, för det är ju naturreservat. Så det är väldigt väl bevarad plats. Men man kan också se att här har det funnits jordbruk, här har man haft fiskarna och här har turisterna varit. Och man ser också hur man bygger på lager av historia genom att lägga till olika funktioner. Och nyligen så bytte Kärö ägare. Och man ville utveckla platsen för att kunna rädda den. Och då var det ju ett restaurang- och kafébyggnad som var tvungen att komma till för att få den här verksamheten att gå runt. Och då var det väldigt bra diskussion vi hade med arkitekten om med den här byggherren. Och det blev en byggnad som är i traditionella material som anpassar sig med skala. Men som också inte påverkar siktlinjerna. Som liksom lägger sig ner för den här bebyggelsen uppe på ön. Och det var också någon slags bekräftelse att visst går det att förnya utan att förstöra en plats. Och Kärö idag är ju väldigt viktigt för väldigt många. Det här är bilder från i somras. Det kan man inte tro, för det var väldigt dåligt väder. Men det här är en konst- och musikfestival, PLX Kärö. Där det kom 1000 unga människor och bodde på ön under en helg. Och det är också någonting som kommer att känneteckna och definiera de människor. När de har tillbringat en vecka i denna fantastiskt vackra miljö. Så byggnadskonsten definieras ju både av kulturhistoria såklart och landskap, arkitektur och konst. Men också när vi ser människan bakom detta. När vi kan räkna och se att det är både jordbrukaren och fiskaren och turisten och konstälskaren som har varit där. För det är först när vi ser människor och den här holistiska synen tycker jag som vi känner någonting extra för en plats. Och detta är också bra exempel på hur man bygger på en identitet när funktionen ändras över tiden. Och det finns säkert jättemånga andra platser som är så här. Och det här med holistisk syn, varför är det viktigt? Ja, om man tar till exempel våra nyanlända som nu kommer och befolkar stora delar av vårt land. Så är det väldigt viktigt att få de människorna att känna sig hemma i Sverige.
Och hur känner man sig hemma om man inte blir involverad i sin fysiska miljö är någonting jag ställer mig frågande som arkitekt. Och i Karlshamn har vi jobbat väldigt mycket just med miljonprogrammet. Och vi har jobbat med stadsodling som ett sätt att involvera kvinnor att komma ut i det offentliga rummet. För det var just kvinnor och barn som inte vistades i de här mellanrummen. Det var också ett projekt som handlade om integration och stadsodling. Och det var också bevis för oss att man visst kan komma från rotlöshet till någon form av platstillhörighet genom att engagera människor. Och också se dem som individer utan några filter med fördomar och förutfattade meningar, utan kanske mer som med nyfikenhet och intresse. Och miljonprogrammet Fridhem, det är ju, skiljer sig inte från andra miljonprogram i mindre städer. Det är ganska låg bebyggelse, 1000 lägenheter. Det är 25 olika nationer som bor i det här området. Och genom att anlägga den här ganska enkla stadsodlingen så har man fått både en förskolan och kvinnor i området att använda detta som mötesplats. Och man ser också hur deras självkänsla och självförtroende i deras nya land ökar för varje dag som de har möjlighet att träffas. Och vi hade lite otur med sommaren, för de fick vattna med kannor, men det blev ändå väldigt mycket grönsaker i den här stadsodlingen. Och eldsjälen som ni ser här i den vita tröjan då, Raife som hon heter, hon jobbar halvtid där, men hon jobbar en och en halvtid och försöker få ut kvinnorna i samhället. Men anledningen att man har lyckats här, det är just för att det kommunala bostadsbolaget satsar på sociala frågor, för det var det vi pratade om igår, social hållbarhet eller social hållbart utveckling. Här har man en tjänst som heter bosocialchef, och den personen jobbar enbart med sociala frågor i hela byggbeståndet. Och det är klart att det avspeglar sig i de här områdena. Och det är någonting som vi är väldigt stolta över, och det har också ökat upplevt trygghet i området, för detta har ju också blivit en plats på kvällarna där man samlas, man kan fika, sitta och prata och så. Och när vintern kommer, då flyttar man verksamheten inomhus. Då har man olika kurser och cirklar som pratar om allt ifrån barnuppfostran till hur man röstar i Sverige. Man har haft en kurs hur man lär sig att lära sig cykla. Det har blivit alltså någonting som har bara spridit sig som ringar på vattnet. Och det är det här när vi ser människor som tillgång och inte som belastning som vi har möjlighet att utveckla. Sen har ju byggnadskultur är någonting som ska relatera till alla skalor som Davos deklaration säger. Och där finns ju inget bra exempel, inget bättre exempel än vår väggaskola i Karlshamn. Ritat av Gunnar Asplund, A- och B-byggnad. Man kan säga den ena i nationalromantisk stil och 21 år senare en i funktionalistisk stil, båda ritade av Asplund. Som visar också inte bara arkitekturen utan också hur vi laddar hus med olika värderingar. I det röda huset då fick ju bara pojkar gå i skolan. I det vita huset med sina ljusa fönster och fantastisk belysning så då var ju ändå även flickorna välkomna. Och det är inte många år sedan det här är. När man tänker efter. Så det har ju hänt väldigt många saker i Sverige också. Som vi inte reflekterar över. Så väggaskolan är ju också väldigt bra exempel på när man tittar på en byggnad in i allra minsta detalj. Det här är skoskrapor som jag tycker är som vackra konstverk. Som Gunnar Asplund designade. Och den sista här lite egotrippat med sina egna initialer. Erik Gunnar Asplund. Och vi kan ju romantisera ibland och säga att ja, det var mycket bättre för man fick rita igenom en byggnad från den stora skala till den lilla skala. Men Gunnar hade det inte så lätt heller. Det här är ju hans anteckning som han skickat till byggkontrollanten Knut Larsson. Kalkstensgolvet så som jag inte vill ha det, men så som jag enligt beskrivningen måste få göra det. Han är ganska resignerad när han skriver detta och han är ganska ung för att kunna våga skriva en sån sak till en byggkontrollant. Jag tror inte vi arkitekter hade skrivit så idag, nyutexade, om vi hade ritat någons byggnad. Så han var också väldigt modig. Men det har alltid funnits en slags inbyggd konflikt just mellan byggaren, arkitekten och beställaren. Och vad är viktigt då för en skola som väggar? Det här är våra två fantastiska målare som varje år hittar olika projekt. Och för att återupptäcka inom väggaskolan, för den förstördes ju under en viss period så gjorde man vissa invändiga förändringar som var negativa för huset. Men nu är Kristoffer och Pio som de heter, de jobbar frenetiskt just för att återskapa byggnaden.
Och det är de här eldsjälar som vi måste vara väldigt rädda om. Vi måste hitta dem och sen vårda dem ömt. Och det försöker vi göra i Karlshamn. Och när vi firade 100-årsjubileum förra året, då såg man ju också hur betydelsefull den här byggnaden var för många. Det kom säkert 150 personer. Och här i första raden simmar vår kommunalråd Per-Ola Mattsson som höll ett fantastiskt tal i en halvtimme om vikten av god arkitektur och kulturmiljö. Och det är också jätteviktigt. Alltså ju högre upp vi kommer i våra organisationer och politiska församlingar och lyfter de här frågorna, desto större utspridning får de ute i samhället. Och den ekvationen är ganska lätt egentligen. Men sen måste vi ha processer och arbetssätt som egentligen underlättar för oss. Och i Karlshamn har vi jobbat väldigt mycket med en bevarande utvecklingsplan för Karlshamns innerstad. Och den är ju en del av översiktsplanen. Vi var nominerade för planpriset för några år sedan. Vi fick inte priset tyvärr, men vi fick ganska mycket faktiskt respons från många olika kommuner. Och det som är speciellt med den är ju att vi tittar både på utveckling och bevarande i samma dokument. Och vi ser det riksintresset som en tillgång, inte som någonting vi ska förklara bort. Utan jag brukar säga till våra politiker att om vi går längs gatan och någon säger att du är riksintressant, inte ta det som något negativt. Nej, nej, nej. Och då blir det också väldigt tydligt att riksintresse, det är ju egentligen bevis på att vi har någonting som inte så många andra har. Och när man tittar på det med de ögonen, då är det mycket lättare att föra dialog med både byggare, arkitekter och också sina politiker. För det finns ju saker som är svårt att skydda. Det här måste man ju känna stolthet inifrån för att kunna jobba med på en sån här detaljnivå i en stad. Eller prata gröna innergårdar. De är inte skyddade i detaljplan på det sättet. Men genom att skapa stolthet i en stad så kan man ju få människorna att själva engagera sig och inse värde av det de har. Och det är så vi jobbar. Sen kan man säga att det där dokumentet daterar, värderar och också har en karta med utveckling. Den finns på vår hemsida så går att ladda ner som pdf. Det har hjälpt oss väldigt mycket i både detaljplaner och i våra bygglov. Och ett bra underlag för att diskutera med mäklare när ett hus kommer till salu. Och så är man orolig att den hamnar i fel händer. Då plockar man fram det här dokumentet och så visar man så här tänker vi i Karlshamn. Så du kanske ska söka ett annat hus. Och det har fungerat än så länge. Väldigt bra sätt för mäklarna att dela ut det numera till alla som vill köpa hus inne i staden. Och vi har haft flera olika projekt sedan vi antog den här planen. Både varsam förnyelse, vi har haft fantastisk restaurering nu. Det är ett hus som ska få koppartak. Och vi försökte prata med fastighetsägaren. Det är ju egentligen huset har inte sån dignitet att det ska ha koppartak. Men han sa, nej jag går all in, jag vill inte ha plåttak. Och det var ett sånt där ilandsproblem som vi fick. Så det här huset håller på att återskapas nu med lite dyrare materialval. Och sen har vi också utvecklingsprojekt, alltså där vi har haft sådana infyllprojekt. Där vi faktiskt också talar om att huset får representera sin egen tid. Men man får anpassa sig till skala och så kräver vi den typen av material som visar på kvalitet. Och sen är vi också oroliga, vi vill ju inte att tradition och ny funktion och ny teknik inte ska kunna mötas. Utan vi vill ju komma in i alla projekt med öppna ögon, men med förbehåll att vi tycker och värnar om kulturmiljön. Det här är en byggnad som blev nominerad precis för vårt stadsbyggnadspris. Till synes oförenlig kombination. Det här är en naturreservat för vilt, ägs av Rune Andersson. Och man ville bygga en kombination av en svensk lada och en safaritält. Och när de sa det första gången så blev vi bara, hur ska det här se ut? Men sen anlitade de en av Sveriges duktigaste arkitekter, Thomas Sandell. Och det blev ett väldigt bra projekt som med sitt halmtak, sitt träfasad, ganska skilt träfasad som ser ut och påminner om ett tält. Så har man skapat en mötesplats utanför den här reservatet. Och det här kommer att bli en ny signum för Karlshamn. Men byggnaden i all ära, alltså allting är viktigt och vi pratade jättemycket sociala frågor igår. Men jag tror utan en social sammanhållning där vi tillsammans upplever staden eller landet eller olika platser så betyder inte kulturmiljö eller kulturarv lika mycket som när vi är tillsammans. Det här är bilder från kulturnatten, en företeelse i Karlshamn där vi träffas
Man kommer ut man ur huset. Det är ju kultur på många olika ställen. Det invaderar olika innergårdar. Man kommer in på kvarter där man tidigare inte haft tillträde till. Och staden blir tillgänglig för många, många fler. Tack vare kulturen. Och det kan ju vara allt ifrån att våra seniorer sjunger i kör eller att ungdomar, estet eller elever i detta fall har konserter eller utställningar. Och ett fantastiskt sätt att tillsammans i en positiv upplevelse lära känna en ny plats. Det är då man också kan mötas över sociala åldersgränser och alla andra gränser. Och så är vi för kulturell långsiktighet framför kortvarig nytta. Vi tänker på att genom att tillföra kultur, det kom ju på tal många gånger igår och även i morse, så tillför vi ju staden ett mervärde som inte kan skapas på fysiskt sätt, tycker jag. Förutom om man tillför en funktion på en plats som vi tänker göra här i Karlshamn, då där idag finns företag och högskola. Men vi vill ju att gemene man ska hitta dit. Och vi har haft en inbjuden arkitekttävling som vanns av danskar som heter Hammerlassen. Och tanken är att skapa en byggnad som är tillgänglig för alla, där det inte kostar någonting att vara på. Och som öppnar sig också mot staden och väggaparken där Gunnar Asplunds hus finns. Och den är också anpassad till Karlshamns skala. Det är två våningar, det är trä. Men det är ett modernt intryck och vi ser att det här kolliderar inte med resten av staden eftersom den anpassas i rutnätet, eller det ligger utanför rutnätet, men med gaturummet anpassas till resten av platsen. Och sen måste vi skydda kulturarvet, för det måste man ju säga när man är i en sån här församling, eller hur? Och jag menar också skydda inte bara med bestämmelser utan också skydda på olika sätt. Jag är aktiv inom Blekinge Tekniska Högskola och mina medarbetare föreläser ofta där också. Och då pratar vi väldigt mycket. Man kan alltid ha ett antal bilder som handlar om kulturmiljö. För vi är själva som bestämmer vad vi ska prata om. Men vi brukar också engagera studenter. För något år sedan så la jag ut en annons i sociala medier att jag ville göra ett projekt där man rotar fram historier om gamla hus. För jag har en uppfattning sedan jag jobbat med bygglov tidigare att när vi vet vem som har bott i huset, hur länge de har bott, vad de har haft för yrke och så, då får vi en personlig koppling till de här personerna och då är det väldigt svårt att göra förändringar som fördärvar det här huset. Och det är för att någonstans i bakhuvudet, nu leker jag psykolog, men jag tror det är av den själviska anledningen att vi vill ju inte att någon ska förstöra vår egen historia. Att vi blir medvetna att vi är bara en länk i en längre period. Och genom att plocka fram gamla, här är Alice och eller Maria och Agnes som gjorde ett fantastiskt jobb. De gick in och i arkivet, grottade ner sig i Blekinge museums bland deras bilder och hittade en massa information av flera äldre hus i Karlshamn. Den här biografbyggnaden till exempel är till salu nu. Och nu när vi är oroliga, vilka händer ska den hamna i? Då skickar vi ut en sån här extra info just för att frälsa de här som tänker köpa huset för att veta. Det här huset är extra viktigt för oss. Man får inte göra vad som helst här. Så det är ett sätt också att lyfta frågor, tror jag. För att, jag tror att när man kommer åt människor på djupet. Jag tror inte att någon vill göra. Jag är ganska naiv kanske. Men jag tror inte att människor vill göra fel. Jag tar oftast på mig skuld och tänker att jag hade säkert kunnat göra någonting bättre, förklara det på ett annat sätt. För att jag tror alltid att det bottnar i kunskap och okunskap. Och lyckas man förmedla kunskap så kommer man ju åt även sådana här som man tänker det här är hopplösa fall. Jag har haft fler sådana. Men sen måste man också skapa känsla för platsen. Det här är ett annat område, också nominerat i år för vår stadsbyggnadspris. Det ligger i Mörrum, ett litet samhälle utanför Karlshamn. Vi hade en markägare då som bor i det här huset som ville riva den här riksdagsmannagården. Han funderade på att bygga fler bostadshus här och hade jättesvårt att förstå att någon annan ska planera på hans egen tomt. Att det är kommunen som har planmonopolet. Så vi hade väldigt, väldigt långa diskussioner med honom och sa att vi vill inte riva riksdagsmannagården. Vi tänker göra planen så här. Det bildades en opinion i byn. Och Vi landade väldigt bra i vår snack med honom, så när det var dags för samråd och man ska skicka såna här yttranden då på papper eller per mail, så dampte in en sån här disktrasa. Han råkar ha ett företag som tillverkar disktrasor.
Men han skrev, anyone can make a mistake. Och det var som ett sagt, sätt att säga förlåt, det här hade ni rätt i. Så tolkade vi det i alla fall. Och sen löpte på den här processen. Och nu har ju de här husen, det är marklägenheter, 24 stycken. Man har bevarat gården som ska, ger också en identitet på köpet till hela det här området. Men man har också bevarat grönskan. Och det är någonting vi inte pratar jättemycket om. Men det är väldigt viktigt att hela sammanhanget känns bra för att ett område ska kännas bra. Och sen pratar vi jättemycket, vi arkitekter, om det här som heter balansstad. Vi pratar om att balansstad som någonting som är liksom lösning på alla våra problem. Vi kan bygga täta kvarter, vi kan bygga högt. Bara vi stoppar två andra funktioner i bottenvåningen så ordnar det sig. Och jag tror inte riktigt på det. Men jag tror det finns blandstad som kan skapa väldigt mycket kvaliteter. Men då, i stad av vår skala så handlar det oftast om byggnader som sån här. Det här är en gammal EPA-byggnad som finns i många svenska städer. EPA, Domus, de heter olika saker. Här har vi lagt på 7 radhus och en villa på taket på en befintlig kommersiell fastighet. Utan att ta ny mark i anspråk så har vi skapat väldigt fina lägenheter där man har som både skalmässigt och utformningsmässigt anpassar sig till det här huset och till staden. Med uteplatser på båda sidor, siktlinjer och på något sätt så har man tagit hänsyn till staden på ett bra sätt. Och skapat en ny typ av boendemiljö. Och efter det här projektet så har vi 2 projekt till på gång. Där man går i samma tankar. Och det som är social hållbarhet här, det är just att genom att bygga på de här husen med extra våning så skapar vi möjlighet för hiss. Vilket gör att fler människor kan åldras i sina lägenheter. Och att kommunen också blir av med kostnader för bostadsanpassningar. För annars är det kommunen som står ansvarig om någon inte längre kan nyttja sin bostad. Så det här har ju verkligen varit en sån här win-win-projekt. Och sen försöker vi tänka på just det här med natur. Att vi vill ju att lyfta naturen i byggnadskonsten. Det här är illustration från det som blev Karlshamns kallbadhus. Karlshamn har ju en lång tradition av kallbad. Som har blåst bort 2 gånger. Liksom. Och sen var en ganska en förening som heter Kallbadhusets vänner. Med ganska begränsad budget ville de skapa nytt kallbadhus. Och det här är också en byggnad som visar att man kan skapa arkitektur med ganska begränsade medel. Det här huset syns knappt för det alltså försvinner in i berget för som det är en sån här grå träpanel. Och det visar också att man kan banta bort en byggnad utan att banta bort kvalitet. Den minskades under resans gång men man bytte ut material som man brukar göra i sådana projekt när man bantar. Och sen det här är min käpphäst, ansvarsfull förvaltning. Jag tycker det här är någonting som vi måste prata jättemycket om. För vi är väldigt duktiga att kräva god arkitektur när vi bygger nytt. Men vi är väldigt ansvarslösa när vi förvaltar det vi redan har. Och genom att lyfta egna exempel så brukar jag, alltså när jag håller utbildningar för politiker och för studenter, tar jag det här exemplet från Karlshamn. Det är en torrbyggnad som ritades som en arkitekt som heter Hanna Viktorsson, en av våra framstående arkitekter. Ritar ofta i tegel, men just den här byggnaden är i glas. Den var väldigt modern för sin tid, ganska lätt, transparent. Man ser gatstenen in i byggnaden. Det var liksom nästan en känsla att torget gick in i huset och inte att huset landade på torget. Och mig påminner det väldigt mycket om Mies van der Rohes nationalgalleri i Berlin, som jag tycker är en fantastisk byggnad. 3 mindre avvikelser senare ser den här byggnaden ut så här. Och det är det jag menar, att kan en avvikelse inte mindre om den kan möjliggöra en sån förvanskning. Och det här hände någon gång mellan 80- och 90-talet. Och jag tycker det här är väldigt viktigt att prata utifrån, om man behöver inte peka ut personer. Här har ju både en stadsarkitekt och en byggnadsnämndens ordförande och en bygglovarkitekt och en faktiskt passiv allmänhet bidragit till. Jag tycker det här med ansvarsfull förvaltning, det är allas ansvar. Vi måste på något sätt sprida ordet så att människor förstår att det här kommer bli föremål för rivning. Och det är också ett sätt att kasta pengar i sjön, som det heter på enkel svenska. Så vi måste hitta balans mellan kultur, sociala aspekter, teknik, miljö, ekonomi, process, design och också planering. Och vi måste belöna de som gör rätt. I Karlshamn delar vi ut det här stadsbyggnadspriset, ett enkelt plakett som man sätter på väggen.
Och det har resulterat i att det har blivit väldigt mycket mer prat om arkitektur och stadsbyggnad. Och vi delar ut det medvetet på en näringslivsgala, för vi känner att det får mer utspridning när det delas ut bland de som inte är frälsta. Bland de som vi vill komma åt, de som bygger, alltså byggföretag, byggbolag, fastighetsägare sitter där. Och alla gillar att bli uppmärksamma för någonting som är bra. Och det tycker jag är, vi är dåliga på att ge feedback, också positiv feedback till de som gör rätt. För det också gör att fler vill göra samma sak. Och sen måste vi ha lagstöd. För duktiga medarbetare, chefer, politiker försvinner. Och man måste ha någonting stadigt att luta sig på. Och då tycker jag våra detaljplaner är oerhört viktiga, hur vi utformar dem. Och att vi skyddar kulturmiljön genom olika bestämmelser. Det här är en Mogens Mogensens byggnad som nyligen restaurerades av en lokal arkitekt. Där man plockade fram gamla färger. Länsförsäkringar som äger fastigheten, de ville först öppna upp och ha större fönster. Men efter en väldigt bra dialog så landade vi i det här och alla blev nöjda. Så god byggnadskultur, enligt min uppfattning, den uppstår i det här skedet som kan, ibland kan kännas omöjligt, men när kompetenta beställare möter ambitiösa beslutsfattare och engagerad allmänhet samt kompetenta konsulter och tjänstepersoner, det är då man uppnår det här fantastiska läget då, som man har upplevt kanske två gånger hittills när allting faller på plats. Men det är inte omöjligt, för vi måste utbilda och vi har faktiskt jättestort ansvar, vi som jobbar med de här frågorna, och i Karlshamn börjar vi faktiskt redan i mellan- och högstadiet. Det här är elever från Mörrums skola som har lärt sig 3D och AutoCAD. Och vi utvecklar det här projektet genom att lära dem också kulturmiljö. De får gräva i arkivet, hitta information om husen. De ordnar sådana här utställningar. Ni ser här i Mörrums kyrka. De väljer inte de enklaste byggnaderna, för de vill utvecklas. Och jag tror det är också viktigt att ha pedagoger som vill utveckla sin verksamhet. För man kan ju inte beskriva den här känslan när man ser de här blyga killarna få det här självförtroendet som man att de inte förväntas att de ska klara av någonting. Och här finns ju alltid också ett socialt perspektiv. Ja, det kanske är elever som har svårt med andra ämnen men har hittat sig själv i detta. Och genom att använda 3D-printsen blir duktiga på både matte och kulturhistoria. Och det är någonting som vi måste bli mycket, mycket bättre på. Och vi måste hitta de här eldsjälarna. Involvera alla aktörer, men även de här mäklarna, byggbolagen, fastighetsägare, verksamhetsutövare, lärare, politiker. Ja, alla är lika viktiga tycker jag i det här arbetet. Och också att vi har policydokument som underlättar. Det här är ett annat projekt som vi har i staden. Vi har gjort ett fantastiskt bra detaljplan tillsammans faktiskt med länsstyrelsen. Vi har haft bra diskussioner kring kulturmiljöutredning. Det har resulterat i ett hus som har blivit... Man upplever det som att det har alltid funnits där. Det börjar här någonstans och sen går det där. Och fastighetsägaren som inte ville från början dela upp det i 4 volymer. Vi hade diskussioner om det här med entréer mot gatan. Till slut föll allting på plats tack vare att vi hade en bra plan och att vi hade en detaljplan och att vi hade en kulturmiljöutredning som stärkte det här. Och vi fick jättemycket positiv feedback. En av våra tidigare Chalmers-professor, Peter Salander, bor i Karlshamn. Som brukar bevaka kultur, byggnadsvård och arkitektur. Så han gav två sidor i den lokala tidningen. Och det är också någonting som är oerhört viktigt att kommunicera. Och inte bara med de här professionella medier, utan också ge sig ut i samhället. Jag pratar lika mycket för små föreningar som jag gör egentligen i såna här sammanhang. För att alla är lika viktiga. Och för det finns alltid de som är engagerade och sprider liksom den här kunskapen vidare. Och de jag älskar mest är ju våra pensionärer. För de kommer var än vi ordnar så kommer de 150 stycken. Man får bära in stolar liksom. Och ibland är vi på gränsen till att vara olagliga. Men jag älskar dem för de är också de som har tid att engagera sig, att skriva, att bevaka. Och faktiskt också våga säga ifrån när någonting är fel. Och det ska vi inte heller förringa som vi gör ibland tycker jag. Så vi måste väcka stolthet. Det här är bild från en tidningsartikel om Svängsta. Och det är en ort som när industrin försvann gradvis drabbades av någon slags kollektivt kris vad gäller identitet. En fjärdedel av människor flyttade från Svängsta som var väldigt välmående. Och sen nu på senare tid har nya företag flyttat in. Det finns fantastiska arkitektritade hus till väldigt billig peng. Och
orten har fått en skjuts. Så jag blev chockad när den journalisten ringde mig och sa att han ville diskutera arkitektur i Svängsta. Jag tänkte, yes, nu måste jag ladda med massa bilder. Så jag rotade in i kommunens arkiv och hittade hur många bra hus som helst. Och det är också någonting som vi måste lyfta, landsbygden, som vi inte pratar så mycket. Landsbygdsarkitektur som begrepp existerar ju knappt. Men dagen efter den här artikeln publicerades, det här är Medborgarhuset som är ritat av Einar Hedman, en riktig 50-talspärla med väldigt välbevarad interiör. Jag fick samtal direkt från 6-7 personer. Någon hade träffat sin fru på första dansen här och någon hade jobbat på Hanna Viktorssons modellverkstad. Och någon, han som bodde i den här villan, bjöd mig till en privat guidad tur. Och det blev ett väldigt långt samtal om arkitektur och kulturmiljövård. Och det tror jag är när vi får bekräftelse att det vi själv känner stolthet för, även andra känner stolthet för. Det är då vi växer, både som människor men också som kulturmiljöfantaster. Och det är så jag tycker att vi ska jobba mer. Så kan en svensk medelstor stad leva upp till Davos deklaration? Det tycker jag absolut. Om man jobbar på många olika plan och inte tycker att min insats är så liten som den betyder ingenting. Jag pratar väldigt mycket om de saker jag gör och jag försöker kommunicera ut. För att ibland är vi så blyga eller vi tycker att ja, det här är ju ingenting. Men jag menar, det här lilla projektet från Mörrums 3D-print, det har tagit mig till Köpenhamn, till Blocks. Det jag har berättat för köpenhamnare som har 100 gånger större budget för de här frågorna. Så har de ändå velat inspireras av vår lilla exempel. Och det är för mig bevis också att man kan göra skillnad även från sin lilla skala. Så vad krävs då för att en byggnad ska vara betydelsefull för många? Hur kan vi arkitekter och planerare arbeta med det här? Jag tycker vi måste uppmuntra olika aktörer och få dem att känna att just de spelar roll i det här sammanhanget. Upplysa dem att de genom sina handlingar blir en del av den här historien som man vill föra vidare. För tror jag att lyckas man med det så är det ingen som vill vara bad guy och hamna på andra sidan. Så var det Davos deklarations viktigaste påtryckningsmedel? Och det tror jag alla engagerade människor. Här har jag några stycken. Per, läraren, Maria, rektorn på Väggaskolan. Jan som är ordförande i byggnadsnämnden vill lära sig om allt. Kommunikationschefen Annette, min kollega som hjälper och stöttar i alla frågor. Per-Ola, vår kommunalråd som håller det här fantastiska talet. Victoria som står för alla journalister i länet som skriver jättemycket om stadsbyggnad och utbildar allmänheten i varje artikel oavsett om den är kritiskt skriven eller inte. Det är någon slags utbildning. Sen har vi Raife då som är eldsjäl från Fridhem. Peter Salander, professor då som skriver och bevakar. Mia, läraren. Per då som var fönstertillverkare men numera samarbetar i det här Eriksberg-projektet med en av Sveriges bästa arkitekter. Han har gjort en jätteresa och han är jättestolt över sin byggnad. Elisabeth, en av mina medarbetare, 22 medarbetare som just nu kämpar med alla hus som vill bli balkoniserade, som vi säger. Där Balko vill lägga på sina balkonger. Otroligt slitigt arbete där man måste liksom hjälpas åt att förmedla. Och ja, de är många. Jag måste bara nämna Jimmy här i nedersta bilden. Från Blekinge museum, byggnadsantikvarie Jimmy Julin som vi bombarderar med många, många olika sorters frågor. Och han är verkligen en sån här eldsjäl. Tipsar om fönstertillverkare, om olika sätt att ta sig an olika hus. Och ja, här har vi en massa människor som egentligen brinner för det vi gör. Men vi måste leta upp dem. Och ibland är de lätta att hitta, för de kommer upp själv. Men ibland måste vi rota fram dem i våra olika organisationer. Och det tycker jag är jätteviktigt, att bevaka och bejaka människan. Tack så mycket. Stort och varmt tack, Evina. Du har erbjudit en god mix av kunskap, inspiration och också manat till eftertanke. Det är verkligen värdefullt och jag vet inte vad ni andra säger, men jag är sugen på att åka till Karlshamn och gå på upptäcktsfärd. Ja, låter bra. Ja. Nadja, vi undrar här vilka publikfrågor vi har fått in. Ja, vi har fått in en fråga. Du avslutade med att vi ska vara stolta. Men här är en fråga som ställs på det här sättet. Hur viktigt är det att bevara byggnader vi inte är stolta över? Till exempel vissa miljonprogram och lagerlokaler.
I Karlshamn har vi i vår bevarande utvecklingsplan sagt att även 60- och 70-tals bebyggelse är bevarandevärt. Så vi har graderat dem också i vår bevarande utvecklingsplan. Jag har en uppfattning att är vi inte stolta över någonting, då får vi fråga oss varför är vi inte stolta. Så vi gräver djupare där. Men jag tror att man hittar alltid ett sätt att bli stolt över någonting. Ja. Så miljonprogrammet, så som det är ritat i Fridhem till exempel, det är fantastiskt fina hus i låg skala. Det finns väldigt många fina tankar i det området och det tror jag inte man ska förringa, för det är som att sudda bort en del av sin historia. Även om jag inte var med här när den skapades så kan jag känna respekt för det, för det finns väldigt många fina tankar med miljonprogrammet. Tack. Vi har en fråga till dig, Mina, som lyder så här. Har nyutbildade arkitekter och planerare idag tillräckliga kunskaper om kulturhistoria och kulturvärden, undrar Lars Amreus. Ja, jag tror att det finns jättemycket att göra. Vi diskuterade det i pausen idag. Jag har själv läst i Lund och jag har valt kurser som har handlat om byggnadsvård. Och då bottnade ju liksom i egna val. Jag tror inte vi får tillräckligt mycket utbildning i grundutbildningen, varken på BTH där jag själv också medverkar ibland, eller på arkitektskolorna. Där finns verkligen utvecklingspotential. Och sen måste man plocka bort det här att det är fult med förvaltning. Jag kan ju tycka att det bästa i mitt uppdrag, det är ju någon slags ära i att förvalta det och ta hand om någonting någon annan äger. Och förvalta det till kommande generationer. Och det är egentligen ett väldigt stolt och fint uppdrag. Så när jag visade den här torgbyggnaden jag visade innan, jag kan bli väldigt arg och upprörd när jag ser den här resan som de här byggnaderna har gjort på 10 år. Från att vara en pärla, modernistisk pärla, till att bli en vilken korvmoj som helst. Och när jag visar det för våra politiker så reagerar de också. För jag tror att vi har tendens när saker sker, försämring sker gradvis. Det är precis som att vi väljer bort att inte se det. När det smyger in sig i vårt medvetande under längre tid. Och det är någonting vi måste vara bättre på att lyfta. För jag tror vi måste säga de här sakerna. Även om det låter banalt ibland så måste vi kunna säga det. För att jag tror inte att andra tänker så. Vi har en fråga som blickar lite framåt som undrar så här. Vad skulle du vilja göra för arkitektoniskt eller stadsutvecklingsprojekt om du hade obegränsade resurser? Åh, vilken härlig fråga och svår också. Jag tänkte på alla samrådsmöten som skulle människor reagera för de här projekten som jag skulle vilja ha. Men jag tror just att skapa ett samhälle där alla känner sig välkomna och faktiskt jobba med de här sociala frågorna som vi vill inte alltid, alltså vi känner oss lite obekväma. Alltså det här stadsodlingsprojektet Fridhem, det var väldigt svårt att få igång diskussionen, men till slut när vi tre kvinnor faktiskt hittade varandra och bara klickade, det var väldigt lätt. Vi fick pengar, vi fick tid, vi fick det gjort och vi fick de här andra kvinnorna att ställa upp. Så att jag tror att skapa platser, mötesplatser där alla känner sig välkomna. Jag tror det är utifrån glädjen som vi vill både bevara och utveckla. Men inte om vi lägger skuld på varandra. Det tycker inte jag är bra. Tack för de svaren. Tack. Tack så otroligt mycket. Tack.